Detta är berättelsen om en ung man som ärvde en gård efter sin far. Det var en ganska bra gård, lagom stor och med tämligen goda förutsättningar att ge en bra avkastning. När den här historien började så hade han redan haft gården någon tid, men den linje han slagit in på hade inte varit så gynnsam. När inte pappan längre fanns som höll ordning och reda så började snart slarvet få insteg. Ja visst fanns det ett traktorgarage, men det var som vi såg belamrat med skräp så traktorn fick stå kvar i lervällingen på gårdsplan. Smutsig och dan gick han där till vardags, den gode Per, och lät sin gård förfalla. Och ändå hade han faktiskt både pengar på banken och en ganska stor portion företagsamhet, när han bara ville. Som nu till exempel, när han gör sig fin för att åka till Storgården och fria till hemmansägare Svenssons dotter Greta, hos vilken han funnit ett icke ringa behag. Nu är det en annan bild man får av honom. Ganska prydligt klädd och med en snygg bil, och bakom rutan på Storgården skymtar vi just föremålet för Pers ömma låga. Hon ser glad ut, eller ska vi säga road, och utan allt för många krumbukter i pappas och mammas närvaro framför Per sitt frieri. Men döm om hans förvåning. Istället för att blygt falla till hans bröst är Greta helt oppositionell. Nej du Per, säger hon. Om du tror att jag ska gifta mig med dig så får du allt ändra på åtskilligt. Om man missköter sina redskap och sina uthus och sin jord så är man ingen bra lantbrukare och antagligen ingen god äkta man heller. Och du ska inte tro att jag tänker stå i din lortiga tvättstuga och tvätta dina gamla skjortor och se ut över en lagårdsbacke som är ett moras av lera och elände. Nej du Per, då gör jag väl hellre som Nergårns Kristina som gifte sig med han. Ja, det såg för bedrövligt ut. Han skulle faktiskt vilja ha sagt något starkare. Och när han kom in i köksregionerna blev han inte gladare. I den här skrubben som han använde som diskrum stod fortfarande disken kvar sedan igår och disktrasan luktade surt och äckligt. Och köket hade väl blivit snyggt när far reparerade en gång för 20 år sedan, men nu var det rätt bedrövligt. Långsamt började det gå upp för Per att Greta hade rätt. Ville man ha en så trevlig och söt flicka som hon, van vid ordning, reda och trivsel, så fick man börja en revolution, en hygienisk och praktisk revolution. Då var det bra mycket trevligare hemma hos grannen i hans kök, där Greta och Per drack kyrkkaffe en dag, sedan mera välvilliga relationer hade tagits upp mellan dem. Grannen som var en framåt man demonstrerade för Per via prydliga och ordentliga fotografier hur han hade moderniserat sina ekonomibyggnader genom att helt enkelt klä över de ojämna innerväggarna med släta fiberskivor och sen måla i ljusa och glada färger så det blev lättstädat och hygieniskt. Han visade till exempel upp hur hans ladugård såg ut före och efter den här renoveringen som faktiskt inte heller hade varit särskilt dyrbar. Och när Greta och en släkting till familjen fördjupade sig i fotografierna så kände sig Per riktigt obehagligt emot. Så fortsatte grannen Anders Karlsson att föreläsa. Det här köket, må du tro, såg också ut som ett råttbo innan jag klädde dörrar och väggar och tak med fiberskivor. Ja, ledningen har inte hunnit bli målad ännu, men annars är det ju klart. Den framstegsvänliga grannen hade nu kommit så långt som till inklädsel av ytterväggar och via en broschyr visade han hur sånt gick till. Gör så här. Invändigt kan du fodra med en porös skiva för att öka värmeisoleringen. Men utanpå tar du en hård skiva som läktas och målas och exteriörens karaktär blir inte förändrad som du ser. I köket fortsatte man planeringen och Per ritade upp som man hade tänkt sig att man skulle modernisera. Istället för vedspisen och en kupa så får du en kupa till och en elektrisk spis. Allting blir nymålat. På diskhon flyttar vi in till den här väggen där soffan står nu och vid fönsterväggen sätter vi ett kylskåp på ett matbord. Ja, så här fint ska det bli, ska du få se. En dag slog man sig lös och får in till stan, Per och Greta tillsammans.
Och på slingrande alléprydda vägar får man in till den lilla stan med sina låga trähus och sin roliga brandstation. Den här gången gällde det interiörsnyggningen. Här hade hört att i färghandeln kunde man få all sorts hjälp och råd när det gällde färgsammansättningar, val av material och metoder. Färghandlaren visade sig också vara en hjälpsam och förstående man som hade massor med goda uppslag och idéer i fråga om färgval och nyanser. Och mycket snart hade Per och Greta inhandlat en ganska försvarlig mängd glädje på burk. Och medan Greta fortsatte shoppingturen gick... Men än fanns det mycket att göra på Lillgården. Ogräset växte fritt och bikuporna såg ruffiga ut och i uthusen låg dammet tjockt och ledningarna satt lösa och vinda. Men han började med sitt färgprogram och målade uthusen röda och vita. Det var inte gjort sedan någon gång för länge sedan på fars tid. Mangårdsbyggnaden och Greta var inte sämre på interiörsidan. Hon helt enkelt bytte bort blombrankstapeterna som hon inte tyckte passade på kontoret mot en ren vit färg som hon målade på med en rulle. Också över tavlornas fula efterlämnade fläckar. Den trasiga grinden hade Per fått lagad och med lite färg såg den ut som den var ny. Han har gjort ett gott arbete och vi kan vara helt övertygade om att han får sin belöning. Och snart en gång ska bröllopet stå under bugande björkar till spelmäns musik.